1152. Förenkla. Vad blir det? A. X upphöjt till en halv. Multiplicera med x upphöjt till en tredjedel. Och det är samma sak, så att säga x upphöjt till en halv. Addera med en tredjedel. Då har vi x upphöjt till, om vi förlänger den med 3. 3. Den här med 2. Med 2. Så har vi 3 plus 2 är 5 sjättedelar. D. X upphöjt till m halv dividerat med x upphöjt till m tredjedel m. Då är det x upphöjt till m halv subtraherar med tredjedel m. En tredjedel m. Om jag förlänger den här med 3, med 3, den här med 2, med 2. Så den som är kvar, 3 minus 2, är det bara en kvar. Sjättedelar.